ska ni vara till vlogg nummer 32. Jag har kommit tillbaka från Österrike i Stubbtorp. Kom på en kväll. Lyckades peta upp en på 11:09 på ytan. Aj, det var nästan helt mörkt. Vad som har hänt hittills. Österrike var helt fantastiskt. Det är så vackert. Fantastiska vandringar. Tyvärr så efter 3 dagar så blev jag sjuk. Ordentligt jävla förkyld, feber, ont i halsen. Och efter ett par dagar så försökte jag mig på en riktigt lång kamvandring ändå. På 9 timmar. På 960 meter var det högsta. Det var nog inte hälsosamt för den här gubben, alltså i det skicket jag var. Jag känner mig jävligt dålig. Jag hoppas inte att det håller på med något allvarligt. Men ja, visa lite från det, men det kommer en ordentlig film från det i höst.
Ja, det var det han med var helt fantastiskt. Tyvärr så sov jag bort. Jag hade in på hotellrummet också. Och fick gå åt. Faktiskt knappt orka med det här faktiskt. Men här har vi några dagar och jag har förmäskare hemliga skånska vattnet på vägen hit, så jag ska vara dit på vägen hem också. Så att vi återkommer vad som händer under de här dagarna. Jag som hade tänkt sätta mig här och surpla lite kaffe och köra en genomgång på fiskarna jag fick i Stubbetorp. För nu är jag i det hemliga skånska vattnet. Men då drar det iväg. Så vi får visa den här skönheten först. Åh. Hej. 12,5 vägen, sån där välmatad fighty sak. Fy fan, vilket tryck det var, Jan. Oj, oj, oj. Ja, vi får bara släppa i den. Hoppas på att det kommer mer. För jag har ju en natt till och hela förmiddagen här också. Så ska jag ta och berätta om stubbefiskarna här om en stund. Ja, vi ska släppa i den. Så, då har vi släppt i den här snygga 12 kilo sen. Fan, vilken fin fisk. Kaffet är inte så varmt längre som man behöver surpla ens. Det var redan uppkokt. Som sagt, Stubbetorp då, 3 dygn där. Och sen så det börjar med den på 11:09 första kvällen på ytan där. Och ytfisket var helt okej. Morgonen efter fick jag en på 11:06, en på 7. Och fram på dagen där efter mycket, alltså det kan låta som att det är enkelt, men det är verkligen inte det. Det är så många timmar att sitta på den här hinken och runt och mäska och mäska och mäska. Och när man dessutom inte är frisk så är det jobbigt. Men, eller det är ansträngande, det är otroligt spännande och kul. Men det, ja, jag kan inte lägga fokus på bottenmetern när man har fisk inom synhåll så där, det går inte. Ja. Den största då, 13,7. Riktigt fin jävla fisk. På kort distans så där, ja. Riktigt häftigt. Och sen på natten så fick jag faktiskt en 12 kilos på bottenmeter. Jag fick 4 små också, sån här mellan typ 2-4 kilo. Men en 12 kilos i alla fall på bottenmeter. Men det är klart, det är ju inte mycket med tanke på att jag ändå bottenmetade från, vad ska vi säga, 10 på kvällen fram till 7-8 på morgonen. Och sen efter det så fick jag ett par stycken på 7-8 kilo. Och sista dagen en på 9 kilo. På ytan allihopa då. Så att det var helt okej ytfiske. Klent bottenmeter. Som vanligt för mig där, får man väl ändå säga. Och jag tänkte på det här. Jag läste i någon tråd. Jag kommer inte ihåg var det var någonstans, om att jämföra med att gå runt sjön och titta efter fisk i svenska vatten kontra engelska. Och jag skulle vilja säga att det där beror helt och hållet på vad det är för svenskt vatten. I en liten sjö som Stubbetorp eller Hagasjön eller något sånt där, och kanske framförallt i konstgjorda sjöar. Men och små sjöar, så är det helt avgörande liksom. Det skulle aldrig bara sätta mig och slänga ut och tänka att fisken är där liksom, utan även under fisket liksom, vi var upp och titta liksom och var väldigt aktiv så där, lönar sig verkligen. Medan som i en stor sjö som, jag menar, säger Lärkesholm eller här eller något sånt där, man kan gå. Det är ju trevligt, jag gillar ju att gå, men man kommer inte få se någon fisk, det har man ju lärt sig genom åren. Så att det är helt bortkastad tid om man vill använda den för att förbättra fisket. Då är, tyvärr, för jag gillar det inte riktigt egentligen, förmäskning bästa metoden. Och förmäskning, och det är också någon tråd nyligen, mängden sådär. Alltså, jag skulle aldrig åka och förmäska om jag inte hade, säg 4-5 kilo boilies och 10 kilo partiklar. Då är det inte lönt att åka, skulle jag säga. Som inför fisket i Lärkesholm där. Jag la väl ut 7 kilo boilies
lika mycket tigers och kanske 15 kilo fodermajs. Här var jag då för 3 dagar sedan och la ut 4-5 kilo boilies, 4 kilo tiger nuts, 10 kilo fodermajs. Ungefär så brukar det se ut. Och ja, det har ju funkat, men det gör det ju inte alltid. Förmäskning hjälper ju när det är på rätt plats. Man kan förmäska en dålig plats i flera år, det kommer inte hjälpa någonting. Så att man får ju ta hjälp av tidigare erfarenheter. Det kan ju låta diffust, och det är det lite också, för jag förmäskar definitivt på fel ställen och kastar massa pengar i sjön och i onödan fortfarande. Så är det. Oj. Ja, det blåser friskt och kom någon skur här i natt. Ja, det känns som fan, vet om det inte kan hända något mer. Fick ett par braxar i natt också. Ja, det är spännande och samtidigt skönt att slippa stalkingfisket och bara ut med bottenmetarna här och sätta sig och koppla av. Alltså, lägga mig med en bok och bara ha det jävligt gött. Och nu först här efter, vad är det, 8-9 dagar. Igår släppte febern, idag visst jag är rosslig i halsen, men jag känner mig bättre. Så jävla skönt. Ja, vi återkommer om det händer något mer här det här dygnet drygt som är kvar innan jag ska på 50-årsfest. Så imorgon förmiddag är det dags att veva upp. Men jag återkommer. Hej så länge. Så, då är vi tillbaka morgonen efter här. Igår, vid den här tiden, plus minus 5 minuter, så högg den här magnifikt vackra 12,5 kilos fjällisen. Så det är ju spännande, alltid när man kommer till samma tid som dagen innan det har huggit. Men jag fick ju ett hugg till igår efter lunch. Klockan var väl 12:30. Tutade iväg som fan. Jag fiskar ju på ganska lång distans, 100 meter kanske. Och den plockade upp en av de andra linorna. Så ut med båten. Den gick fast i en gren på botten. Och den andra linan. Det strular riktigt mycket. Fick upp alla riggarna och alltihopa, men då hade fisken lossnat. Jag vet ju inte hur stor den var faktiskt. Det kan jag inte säga. En karp var 100%. Så surt att tappa fiska. Så den där jävla grenen på botten gör ju att jag får helt enkelt fiska längre till vänster. Jag har inte vetat om den. Alltså, nu, jag kände ju den ordentligt med spötoppen sådär. En halv meters. Ja, jag vet inte vad. Alltså, hur den kan sitta fast så hårt i botten. Ta med ett ankare nästa gång och försöka slita loss den jäveln. Och nästa gång, det blir kanske att jag åker iväg nu på 50-årsfest och hemma någon dag och sådär. Och så kommer tillbaka och hämtar mer beten, för de är helt slut. Och fiskar ett par dagar till innan det är dags att åka upp till Stockholm, hem till Rasmus och hjälpa honom att flytta. Och sen vidare upp till fjällen där vi ska fjällvandra och fiska öring. Vi får se om det hinner klämmas in. Jag tänker det i alla fall. Men det kan ju mycket väl hända någonting här. 2 hugg igår liksom. Det var lite kallare i morse, men inte kallt på riktigt. Det vill jag verkligen inte påstå. Det är spännande. Solen värmer så här skönt också. Nu börjar det bli jätteskönt. Ja, jag får väl sörpla på mitt kaffe här i min ensamhet och njuta. Så får vi se om jag återkommer senare här på morgonen eller om ett par, 3 dagar. Ja, vi gör en paus. Så, då är man tillbaks i det hemliga skånska vattnet efter 50-årsfest och faktiskt en natt hemma. Så att mäskningen här slängde allt jag hade kvar sist. Fick verka. Och i natt vid 3:30 kom det en liten skit på kanske 4,5 någonting. Välkommet ändå. Och här, eftersom det då blev lite sovmorgon till en sen frukost, så kommer det en riktigt fin fisk.
på 11:07. Ja, jävlar alltså. Härligt, härligt. Det känns som de här fiskarna är värda sin vikt i guld faktiskt. Det känns inte lätt här. Så det är riktigt lyckat. Ja, vi får ta en kik på andra sidan också. Se om det kan vara den jag fått förra året. Jag tror inte det, men man vet aldrig. Så. Ja, vi har ju två nätter till. Och den här förmiddagen är ju inte helt slut, även om den nästan är det. Så att, ja, vi ska se. Vi återkommer. Jaha. Det blir en bra dag det här. En snygging till. Precis under 10. På 9,9 kilo. Jaha. Vilken dag. I strålande solsken. Jag vet faktiskt inte vad klockan är. Jag låg och sov lite middag. Men det var mitt på dagen. Ja, vi kör vidare. Då är vi tillbaka här för en liten summering. Sista kvällen. Igår fick jag ju 4 stycken. Jag fick till och med en liten skit till. Man bara tippar i hoven på eftermiddagen. Och idag inte ett liv. Fick ju några braxar igår också. Jag har fått en felkrokad brax idag, det är allt. Det är konstigt hur du kan tvärdö så från utan någon märkbar väderförändring faktiskt. Men det är ändå en natt kvar här. Packar upp ganska tidigt imorgon bitti. Så vi får väl se om det händer något i natt eller om det här blir det sista innan fjällfisket. Ja, vi får se. Start av årets fjällvandring från Kläppen. 10 grader. Solen är på väg fram. En har inga kängor. Det är dåligt. Vandringsskor. För fan. Jag kommer nog sakna stövlarna i bilen nästan. För det är blött. Blöttare kommer det bli. Antagligen. Ja. Men härligt. Det ska bli skönt att komma igång. Efter skickorna i bilen. Men... Ja. Vi kör på det. Startat dag 2 här. Det har blivit tältet i hård vind, men allt är ju snustort. Det existerar inte. Oh,
tillhörande. Skål! Nu är det semester big time. Inte iskall, inte solvarm. Jävligt god. Det känns så lyxigt. Kanonväder. Det är liksom uteserveringsväder. Och vi är helt själva på uteserveringen. Att det här kan inte bli bättre. Och sen får ihop lite... Får ihop lite middag. Så. Årets tredje öringkast. Och han sitter bra. Och jag tror att han ska hamna i stekningen. Faktiskt. Så får vi se hur det fortsätter här. Trevlig start. Den är ju större än min. Typ så. Kolla upp honom sen. En bakgrund som är magic. Såja. Det är så de ska tas. Inga konstigheter. Ha. Jag får nästan ta en liten närbild. Thank you.
Och så är det badtemperatur i vattnet. Men nu bort händer med. Lite större tror jag. Ja, det där kan nog vara min största. Men jag kan ta fram lite. Första kastet, första. Oops. Ja, varsågod. Där får vi gå tillbaka. Kängorna är ju saknade, men inte så farligt. Termocellen som är glömd av mig också. Inte dugg saknad. Nu är det lite mygg, nu är det fan varigt. Då är det lite. Bromsar. Ja, men nu läskknoppen. Ja. Annars är det bra. Det är inte så farligt för knoppen heller. Här gud, jag har kortbyxor. Och varmt som... Den. Ja, det är kanske 20 grader i luften. Men det konstiga är ju att det är säkert 19-20 grader i alla kärnar bäckar som vi har tagit dricksvatten i och badat i. Ja. Fisket har inte gått att laga på. Nej, det kan man inte säga. Vi är uppe i minst 20-öringar. Största vi har mätt. Det är 44 som du fick. Men det har vi fått båda två flera stycken. Ja. Typ 44-45. Och snittet i den här sjön. Vad är det? Över 35? Ja. Närmare 40. Mellan 35 och 40. 38 ja. Kanske. Och jag hade en följare igår på lätt 2 kilo. Den var helt koloss stor. Precis här där vi satt upp tältet. Den ska vi försöka få ikväll. Utan tvekan. Eller storebror. Ja. Vi som bara slog ihjäl en fisk mitt på dagen. Hade bra fisk i förmiddags. Men... Det blir två till middag. Så är det jättetrött. Så då tyvärr får vi bonka ihjäl en sån här fining. 46 centimeter. Röding. Ska jag ta den? Nej. Och den har tog draget också. Nej, det går aldrig. Och den, det är barfota så tar jag den där. Han är ju vidrig. Ja. Oj, till femman här. Om han har kvar huvudet där nere. Nej, aj! Akta! Vilken otur. Är det parmesan och mos? Eller mos och parmesan? 50-50. Ja.
Och sen får ju den som driver sista godbiten. Nej, det är bara på med ryggorna och gå. Blött och härligt. Här har vi gubben som måste ta ett kast bara. Jag måste nog testa. Det är för jävla gött. Tillbaks till gå och bilen. Är det 5 dagar senare? Ja, vi ska lasta in i bilen. Nu är vi nöjda och trötta. Hej för den här.